Jag ville studera de nordiska språken mångsidigt. Det är att man kan till exempel välja isländska som valfria studier var ett stort plus för mig. Jag har alltid varit intresserad av allt från filosofi och psykologi och språk och att skriva och läsa. Och därför tyckte jag att litteratur skulle vara ett naturligt ämne att välja, eftersom att jag genom litteraturen får ganska mycket av det här och ännu lite till. Undervisningen är familjär, trygg och kunnig. Man känner att lärarna är kunniga på hög nivå. Vi studerar hur vi kan förstå varandra, hur det överhuvudtaget är möjligt. Men vi är också intresserade av varför vi inte förstår varandra och vad vi kan göra åt det. Litteratur är en form av kunskap om människan och om samhället. Och genom att studera litteratur kommer du egentligen underfund med din omgivning och den värld som du lever i på en annan nivå än inom andra kunskapsområden.